Hello there, strumpsniffan en tonfiskmackan här. Vi är inne i Skywars och vi kör Lucky Block Mode. Plocka alla Lucky Blocks du kan. Oh shit, ja. Oh, de låg i lådor. Ja, det här är kaos. Du sätter ut dem där inne, någonstans, vart som helst. Och nu kom det zombies. De är inte strumpsniffar allihopa. Nej, gör de! Jag vill bli uppslängd i luften! Alltså, det här är kaos. Det här är spamsklick. Nej, det är mina zombies. De är snälla mot mig. Jaha! Wow! What the fuck? Damn! Okej, de har olika grejer i alla fall. Jag har två guardian... Oj, jag har åkt ut. Okej, jag klarar det här själv. Jag tar... jag fixar det här. Tonfiskmacka fäller inte under void. Jajamän. Nu fick jag is här. Jag har isskor på mig. Eller? Jaha. Is. Ja, det har du. Vad fan har du, bis? Shit, vad alla flög iväg. Vad har jag mer då? Weaponry, det vill jag ha. Alltså, kolla hos grannen, vad mycket järn de har. Ja, det hade de. Nej, men nu plockar ju zombierna upp mina kläder och mina vapen. Mina kläder? Nej, men mina vapen plockar de upp. Nu fick jag en kingsrod. Jag ska mörda alla med kingsrod. Wild lucky block, det låter kul. Ja, det var den jag sprängdes av. Det kanske också flyger upp här. Jag fick... Oh. Det är TNT där. Jävlar! All chest has been refilled. Det är någon där. Så, nu har jag... jag har svärd nu. Där är samma... Akta, drake! Det är så mycket ljud här. Ja, det här var ju helt sjukt. Ja, det här är galet. Jag är... Du skulle behöva komma in till mitten, tror jag, så du kommer därifrån, den där lilla ön. Ja. Det är så lätt att ramla ut, tror jag. Svar ja. Nej! Ditt gamla fiskspö! Fy fan! Nej, vi hoppar in på en ny. Vi tar plägen. Okej. Okay, jäklar! Såg du emeraldgrejen? Jag missade helt. Det var ju... Tänk dig en vanlig... En sån sandcastle... Vad fan heter det? Ja, en sån sandtempel. Ja, precis. Fast typ 10 gånger större eller 20 gånger större och gjort av bara emerald. Nu ska vi vinna. Jag har vunnit det en gång det här. Eller jag kanske gjort det? Jag kanske kom typ 2 eller någonting. Men det är svårt som fan. Jag märker det. Det är svårt att bara överleva lackerblocket. Nu tar vi en wild här. Ja, öppna inte de farliga sen kanske. Jag vet inte vilka som är farliga. Du får läsa på dem. Water balloon. Insane vill man inte öppna. Vill man inte då? Det känner jag att jag inte vill. Om det står insane. Jag tänkte att det kanske kan finnas något bra i den. Nu brinner det här nere. Jag har vattenballonger! Wild. Det har du, ja! Jag kan släcka. Jag har knockbackpinne! Jag tar en insane. YOLO! Jag brinner ju där jag går! Jaha! Jag fick en froghelmet. Fenderfalling 10! Så det var som på skärmen. Nuclear launch! Det kommer en nuclear bomb snart. Det är någon... Jag tror att hela skiten kommer sprängas. Tror du det? Eller... kolla i mitten! Kolla i mitten! Jäklar vad det kommer blixtra där. Det är vatten. Ja, men det var blixtra. Det är precis mitt i mitten. Alltså, det här är ju helt sjukt. Jag tar 2 samtidigt. Ja, det är bra. Guardian tar det. Vad är det här? Jag skadas inte av min egen eld i alla fall, så det är bra. Nej, det är ju inte jag heller. Det var inget. Det gjorde jag. Det gjorde det. Då får inte vi gå efter. Jag brann inte förut, nämligen. Eller jag brann, men det kändes inte. Nu sätter jag lite mer... Guardian. Jag fick... Vad är det här? Alltså, jag kan inte ha de här skorna. Det är helt... Hans. Jag har Fedderfalling 5 skor om du vill ha. Ja, det vill jag hellre ha. Här. Ja. Där nere. Jag har jump boost. Varför... vad har jag jump boost av? Jag hade Fedderfalling på mössa också. Alltså, jag brinner ju hela tiden. Nu, äntligen. Ska vi försöka ta oss till mitten? Ja. Men vadå har jag... Ja. Nej, men jag har ju fortfarande den jävla... Nu slängde jag ut fel skor. Ja, du får skita i skorna då. Nu kommer en drake här. Ja, det gör det. Ja, jag har yxa i alla fall. Jäklar. Ja, lagg deluxe. Ja, så in i bomben. Det är nog... jag ser det. Det är sand där borta. Wow, jag har varit utslängd. Yes. Shit, vad jag laggar. Nu kör vi knockbackpinnen. Nu ska vi putta ut alla. Ja, där kommer det så... shit! Jag tror den också hade det, för sådär mycket flög jag iväg när jag hoppade in i mitten. Knockback 4 är det på den. Oh, jäklar. Nu refillar kistan här om 18 sekunder. Ja, du, jag är i mitten. Jag ska fan putta ut alla.
Det tycker du är helt rätt i. Den där pinnen var fan OP. Eller svärd eller vad det var. Nya skor. Ja, det är en pinne faktiskt. Behöver pappa Järdemar. Nya skor? Skor behöver jag, ja. Jag ska nog fixa det. Alltså, det här är så jävla galet. Nu fylls den här kistan på här. Ta en insane, vet jag. Vad är det? De orangea. Okej. Okay. Nej, det är wild. Insane var grön där, den tar vi. Jaha, jag fick något jättebra i den. Oh! Oj! Det är en jätteliten kyckling uppe på den som heter Quack. Ja, vi tar en till. Undrar om man kan slå den. Om det händer någonting. Jag fick någon jättebra... jag fick någon så här Feather Falling 10 dojer, jag tror det. Nu kommer det någon. Ja, du, jag ska putta. Jag tror det var Kom. Jump... Det var de jag hade jump boost av. Oh, vilken knockback-pilbåge! Shit! Vad fan har... Jag trodde den hade kläder på sig, draken. Du kan ju skjuta iväg folk med såna lucky blocks också om du sätter ut den typen insane och hoppas på att den smäller. Jo, när precis. Kommer nära. Där var det en mur. Vi kör weaponry deluxe här. Oh shit, nu siktar han. Nej, han tittar på dig bara. Lucky Oj. Rule, speed 4 all game. Oh jäklar. Quake bro. Ja, jävlar. Nu ska nu du få. Nu är någon här på en. Yes. Bort med dig! Bort med dig, sa jag! Bort med dig! Oh, jag vet inte vad som händer. Han har åkt ut. Ja, det är bra. Jag kommer till. Jag klickar med fullt. Vart är han? Där. Shit, vad alla är snabba. Bort med dig! Nu då? Oh! Han klarar sig! Nej! Jo, han landar på ön där. Nu ska vi öppna alla lucky box jag har här. Wow! Oh, jäkla flygande gris. Jag vet inte vad som hände. Jag tror att jag blev teleporterad till en annan ö. Och här börjar en disco. Okej. Det är kaos. Det här är kaos softies. Jag klarar inte det. Det är nog... Ja, det spelas... Ja, det är disco i mitten. Ja, precis. Nu kör vi insane lucky block. Nu kör vi. Ja, där är du, ja. Jag har så mycket djur och skit nu. Kan du slå på den där lilla kycklingen bakom dig? Ja, det kan jag. Jag vann! Vi slår på. Nej, jag missade. Jag tänkte ifall det var någon speciell det där. För den kom längst upp på den där ullpelaren. Oh, hej! Vänta nu. Jo, vi vann. Jag tänkte väl. Ja. Vilket jäkla kaos! Boo! Okej, vi tar här. Laboratory, team, lucky blocks. Ja, det är jättekaos det här. Man blir så stressad. Det svåra är ju att överleva lucky blocks, tycker jag. Mm. Ja, man får öppna rätt först. Och inte ta med insane och sånt. Nej, jag kan ju inte hålla mig kvar på ön. Nej, exakt! Boo! Nej, det började direkt. Nej. Man kanske skulle öppna dem här inne. Ja, det kan kanske du man inte flyger iväg. Insane, wild, crazy tar vi. Crazy lucky block. Ja, det låter bra. Vad tar jag då? Oppsan sa det. Flög upp i luften. Crazy. Aj, oj, oj. Jag är inne i något block. Kom du ut eller? Ja, det fyllde hela skiten här med de här. Jag fick knockback-grejen, sen fick jag en... Jag fick en häst. Som det låter här. Jag fick en tärning, fick jag. En tärning? Ja, jag ska rulla den för att se vad jag får. Nu slängde jag ner den tydligen. Strumpsniffaren rolled a 5. Vad blir det då? Ja, jag fick en diamantsvärd. Jag har jump boost och fire resistance. Alltså, kan den jävla hästjäveln hålla käften? Åh, vad är det där lucky blocket? Var det något coolt? Iron Boots, om det var där du... Ja, jag vet inte vad jag öppnade. Nej. Jag har bara satt ut något. Nu tar jag Wild här. Nu har jag knockback-pinne. Vill du ha det här Iron Boots där? Nej, Stick of Truth. Reveals nicked players on hit. Ah! Jaha. Då kan de se oss då, eller? Ja. Att vi är vi. Ja. Oh! Nya lucky blocks. Evil anvil. Rains down anvils at target location. What? Det låter bra det. Hur target är en location då? Ja. Sådär. Oh jävlar! Fick en anvils på sig. Lava creeper. Ah, jag fick en! Nej, skrossar han. Ja, han dog i alla fall. Bygger över här. Sjukt.
Jag fick en punch 2-båge, knockback 4-pinne och sharpness 1-pinne, stick of truth. Jag fick en vomit bagel. Den har sharpness 2 på sig, men de får nosha när jag slår på dem. Åh, här har jag en bra spade till dig. Det kan man slå med. Åh, nu kommer någon här! Ah, jag dör! Jag dör! Nej, vi överlevde. Fast vi... Va? Det där var du. Hej! Vi måste vänta ett tag nu. Jag har ju fire protection. Jag har en melon launcher. Var den? Han skjuter på mig! Sprängde sig, okej. Jag är död. Yes, jag ska ta det här igen. Jag hade bara två hjärtan. Yes. Jag har där en. Kaboots! Det tar vi. Hej du är ful... Lilla... Prutt! Aj! Shit, du flög uppåt när han slog dig. Ja... Jag måste köra till. Det skulle behöva större öar. Ja! Större startöar. Det går inte alls så små öar. Nej, de är ju jättetiny. De får lära sig av Lucky Islands och ha stora öar, mycket detaljer. Snygga byggen. Ja, alltså, långt emellan öarna. Det här är skitligt. De här var ju väldigt minimalistiska. Men det är samma med Skywars, det är ju världens minsta öar där också. Ja, jag tycker om när det är stora öar, när man har lite tid på sig. Ja, precis. Nu tar vi en Crazy! Yes! Oj, jag fick en Redstone Dust. Vampire Blood, right click. Activates the Vampire Blood Blitz. Blood Blitz? Det lät väl coolt? Det gjorde det. Nu får jag en jävla speldosa här. Det är någon här. Nej, det var inte alls det. Insane Lucky Block activated! Okej. Jag fick ett papper. Right click on target. Bzzz, står det. Jag kör Wild Lucky Block här. Vi provar. Okej. You need to aim at something. Din mössa ändrar färg hela tiden. Ja, det gör den. Nej, det kommer någon jävel. Är det någon här? Ja, det är jätte... Alltså, det måste ha varit... Jag vet inte jag vad som händer. Jag har inga vapen. Jag har åkt ut. Jag hade inget vapen. Jag vet inte vad som hände, för att det såg inte ut som att den där slog någonting. Men ändå så var det... Kolla emeralderna. Såg de nu? Ja, jag såg. Det var emeraldhög. Det är svinstort. Här är det svårt att veta när folk fuskar. Eller ifall de bara får ett vapen. Jag har ingen aning. Oh, jäklar. Här. Som den där nu, han träffar perfekt hela tiden. Så här, och slog ut mig. Han kanske hade aimbot-vapen. Ja, det kunde han också haft. Nu tog jag Crazy Lucky Block direkt. Apokalyps! Used by strumpsniffaren! Nu regnar det helvetes eld! Är det bra eller dåligt? Det regnar eld, softies! På oss? Ja! Och jäklar, fick sharpness 2, knockback 5. Massive damage! Död! Diamantsvärd. Kan du döda hästen? Ja! Nej, var tog mitt svärd vägen? Vad fan slår jag mig själv? Slår du dig själv? A sword that only hits its wielder. What for? Who knows? Ja, mitt superduper svärd försvann på ett slag. Åh, fy fan vad roligt. Här får du en discohjälm. Man tackar. Åh! Guardian! Oj, nu drunkte vi. Åh, vatten! Jag har en carrot corruptor. On player hit, turns a random slot on the hotbar to a carrot. Nu kör vi. Oj, shit. Nu ska hela deras inventory bli... det där vill jag inte ha. Ja, det var en pinne. Ja, den vill jag ha. Vad är det för någonting? Ja, men slime! Knockback 4. Jag ska se om jag kan ta mig ut härifrån. Ja, simma upp bara. Ja. Nej, det var du. Hej. Vad fan, vad vatten det var här. Ja, överallt. Jag fick ögon. Ender teleport. Här, ta en. Kan vi... hoppa in i mitten. Ja, vi provar. Om det går. Ja, det gick. Jag sitter fast! Jag satt fast i ett block. Okej, ska jag... Den här slår man med. Och sen har jag... Alltså, det är så mycket ljud! Det var fruktansvärt mycket ljud. Kaboom! Men... Jag klarar mig. Ju mer vi är tillsammans. Draken höll på att hoppa dig i arslet. Så, där du går så ändrar det färg. Är det? Det var plopp, plopp runt dig. Åh, jävlar vad han flög! Knockback 4! Ja, vi hoppar tillbaka här igen då. Ja. Jag åkte ut! Åh, jävlar! Jag tror det var draken, va? Det var draken. Man ska inte slåss mot drakar.
Tanja 125 was thrown into the void. Jaha, det var jag där. Ja, nej, Skymakon. Skymakon. Döda mig. Han kanske var draken. Nej, för det, jag tror han, det var, han kanske hade skickat ut draken. Det var en på våran nös. Han kanske slog dig och sen kom draken och putta. För det var en jag drake såg samtidigt. Inte det. Fonken. Det är så mycket som händer. Ja, vi kör en till bara här så får det fan räcka. I'm too old for this shit. Ja, det här är inte för oss gamla gubbar. Nej. Jag vill ha det lugnt och stilla. Ja, det ska inte hända ett skit. Nej, jag ska bara sitta och titta in i väggen. Det ja. Tycker jag var trevligt. Och nu tar vi Wild. Ett hål. Det var Void. Shit, vad bra. Den här vill man inte ha på sig. Åh! Oh! Jag kom in i stasis. By Dr. Fufu. Tack, Dr. Fufu. Det var snällt. Nu då? Ja, det... ja. Vad fan har jag för skor på mig? Det är is under mig. Jag har är det byxorna som gör det? Men varför? Ja, det måste det vart. Chili pants! Men jag kan inte gå. Hoppa. Har du provat det? Nu? Ja. Nu kan jag gå. Ja, jäklar vad jag hoppade 10 gånger och hände ingenting. Jag orkar inte mer. Åh, vad är det här? Berserker, trigger a ground slam on hit. Okej. Okay. Jag fick ninja mode. Until you hit or... Är jag osynlig? Oh. Jag ser det inte i alla fall. Oh. Men du, det är ful fan. Jag har knockback-pinnen. Nu ska du få. Åh! Oh! Ah, jävlar! Där sprängdes våran ö. Jag flög in i mitten och dog. Was thrown off a cliff by strumpsniffar. Jaså? Vad hände? You killed me! Jag trodde jag överlevde, men tydligen så var det lagg, så jag dog efter jag hade landat. Jag orkar inte mer. Tack för att ni kollade. Galet! Vi hörs imorgon i något helt annat. Hej då! Hej då!